Uppgift nummer ett i diagnos 1. Utveckla och förenkla. Ska vi titta på A där. Så har vi 2A. Subtraher med B. Sen har vi i parentes och sen multiplicerar med 2A. Addera med B i parentes igen. Subtraher med A. Multiplicerar med A. Subtraher med 2B i parentes. Det här är som ni ser nu kanske. Dessa är. Kanske ni ser inte det. Ska ta en annan penna. Jag ringer in igen. Dessa två är konjugata. Exakt samma tal som vi ser. 2A. Sen 2A där. B och B där. Men de har motsatta tecken. När de är konjugata så. Multiplicerar vi bara de första. Så har vi den. Multiplicerar med den. Så har vi 4A upphöjt till 2. Och den multiplicerar med den. Negativ B upphöjt till 2. Det räcker med den. Sen om vi multiplicerar in den här nu då. Så har vi A upphöjt till 2. Och sen negativ. Negativ blir positiv. 2AB. Så om vi förenklar ännu mer. 4a, så tar jag med a upphöjt till 2, så har vi 3a upphöjt till 2. Och därmed 2ab, så tar jag med b upphöjt till 2. Ska titta på b, ser b. 3 multiplicerar med x, och därmed h i parentes upphöjt till 2, så tar jag med 3x upphöjt till 2. Så har vi kvadreringsregel som gäller, så har vi x upphöjt till 2. Addera med 2hx. Addera med h upphöjt till 2. Hoppas att ni vet redan hur man gör nu. Subtraher med 3x upphöjt till 2. Multiplicerar vi in 3 till varenda term. Så har vi 3x upphöjt till 2. Addera med 6hx. Det är 6 den här. Sen addera med 3h upphöjt till 2. Så det är med 3x upphöjt till 2. Den här blir 0. Så har vi bara 6hx. Och därmed 3h upphöjt till 2.